Old Way. Far till vacker kvinna i världen. Standarden på vacker kvinna som fastställts av Old Way. Det finns 33 villkor i standarden på vacker kvinna. En kvinna som uppfyller alla villkor är en vacker kvinna. 1. Längden är mellan 1,64 meter och 1,70 meter. 2. Vikten är mellan 50 kg och 60 kg. 3. Bröststorleken är mellan C och E. 4. Vinkeln mellan örat och ansiktet är mellan 170 grader och 175 grader. 5. Vinkeln mellan de två sidorna av hakan är mellan 100 grader och 115 grader. 6. På ansiktet, storleken på mullvaden är mellan 0 mm och 0,5 mm. 7. Bredden på ögat är mellan 1 cm och 1,1 cm. 8. Det finns ingen konkav linje ovanför 3 mm i den övre änden av ögat. 9. Avståndet från den övre änden av ögat till ögonbrynet är mellan 1 mm och 2 mm större än bredden på ögat. 10. Ögonbrynet lutningar uppåt mellan 5 grader och 10 grader. 11. Avståndet mellan två ögon är mellan 3 mm och 6 mm större än längden på ett öga. 12. Bredden på näsan är mellan 3 mm och 6 mm större än längden på ett öga. 13. Bredden på munnen är mellan 0 mm och 5 mm mindre än avståndet mellan de två irisarna. 14. Tjockleken på underläppen är mellan 0 mm och 1 mm större än bredden på ögat. 15. Överläppen är mellan 1 mm och 3 mm tunnare än underläppen. 16. Det vertikala avståndet mellan den nedre änden av näsan och den övre änden av överläppen är mellan 1 mm och 2 mm större än tjockleken på underläppen. 17. Avståndet från nedre änden av underläppen till den nedre änden av hakan är mellan 2 mm och 5 mm mindre än avståndet från nedre änden av underläppen till den nedre änden av näsan. 18. Det vertikala avståndet mellan den nedre änden av ögat och den nedre änden av näsan är mellan 0 mm och 5 mm mindre än det vertikala avståndet mellan den övre änden av överläppen och den nedre änden av hakan. 19. Det vertikala avståndet mellan den övre änden av hårlinjen och den övre änden av ögonbrynet är mellan 0 mm och 5 mm mindre än det vertikala avståndet mellan den övre änden av ögat och den nedre änden av näsan. 20. Pannan lutningar bakåt mellan 15 grader och 20 grader. 21. Ögat är mellan 6 mm och 1,2 cm bakom pannan. 22. Skärningspunkten mellan den horisontella linjen vid den övre änden av ögat och näsan är mellan 0 mm och 2 mm bakom pannan. 23. Skärningspunkten mellan den horisontella linjen vid den nedre änden av ögat och näsan är mellan 2 mm och 4 mm före pannan. 24. Hakan sticker framåt mellan 1 mm och 2 mm. 25. Hakan är mellan 0 mm och 2 mm bakom pannan. 26. Underläppen är mellan 4 mm och 6 mm före hakan. 27. Överläppen är mellan 2 mm och 4 mm före underläppen. 28. Munnen lutningar framåt mellan 10 grader och 15 grader. 29. Vinkeln mellan näsan och munnen är mellan 90 grader och 95 grader. 30. Näsan är mellan 1,3 cm och 1,6 cm före munnen.
31. När skrattar, den exponerade delen, har inget tandköttet ovanför den övre änden av tanden. 32. När skrattar, avståndet mellan de exponerade tänderna, är mellan 0 mm och 0,5 mm. 33. När skrattar, de exponerade tänderna är ordnade prydligt.